Jens Gustafsson, en trepoängare här hemma, 2-0 mot Halmstad. Det måste kännas bra. Ja, det är klart det gör. Efter två torsk på försäsongen, så, men det är nu poängen räknas, så då är det viktigast att vinna. Tycker vi startar matchen väldigt bra idag. Första 10-12, egentligen fram till 2-0, tycker jag. Jättebra start på matchen. Vi gör mål, precis som vi hade pratat om innan, på flygande anfall. Vi får de här första vågsavsluten idag. Sen blir det ju en annorlunda matchbild mot vad vi är vana vid hittills under säsongen, att vi får en ganska tidig ledning redan första perioden. De andra matcherna har vi liksom krigat på, så det blir ett annat ansikte på matchen idag, och då tycker jag väl sen i andra perioden att vi går ner oss lite grann. Jag tycker vi blir lite omständiga med pucken, vi tar lite dumma beslut med pucken, det blir väldigt hafsig hockey, och då tycker jag väl att Halmstad liksom höjer sin tävlingsnivå lite, och vi sänker våran lite grann. Så nej, andra perioden var jag inte alls faktiskt så nöjd med, och men sen tycker jag vi pratar om det i paus och liksom lugnar ner oss och inte forcera liksom, och jag tycker, sen tycker jag väl att vi stänger ner dem väldigt bra i tredje perioden liksom. Det blir lite böljande läge, vi har några frilägen och sådär, men jag tycker vi har väldigt bra kontroll på dem i tredje, och håller pucken längs sargen i anfallszon och liksom dödar av tiden. Jag tycker vi spelar riktigt bra där. Vad är du mest nöjd med av det du nyss berättade? Jag tycker faktiskt idag att vårt spel utan puck är väldigt bra. Framförallt hemgångarna i mittzon, och jag tycker vi vinner väldigt mycket puckar i deras ingångar vid våran blå linje, och släpper inte till speciellt jättefarliga lägen. Återigen så blir ju special teams väldigt viktigt. Vi gör ett powerplaymål idag som jag tycker liksom, snyggt powerplaymål. Och vi håller tätt till vårt penalty kill idag, så att det spelet utan puck tycker jag är bra idag. Det är spelet med puck som är lite omständiga. Spelarkritik? Jag tycker att just nu så är väl, måste ju Ragge vara Division 1:s bästa målvakt. Tyckte han spelar med ett otroligt lugn. Jag har sagt det förut, han står sysslolös många långa stunder, och när det väl hettar till så är han jävligt skärpt. Jag tycker Anton Johansson idag gör ju en fantastisk insats. Han är framförallt i vårat boxplay och teknar och krigar och kämpar stark. Kalle Ernberg tycker jag också har varit bra idag. Så att, men det är lagsport vi håller på med, och vi vinner som ett lag och man förlorar som ett lag. Så jag tycker väl, spelet utan puck där, det där chippar alla in idag väldigt bra. Men då tar vi lite helg på det här och säger grattis. Ja, det gör vi. Tack så mycket. Kalle Ernberg, 3 poäng hemma mot Halmstad, 2-0, och backarna gör mål. Är det dig vi ska satsa på som skytteligavinnare i år? Nej, jag tror inte riktigt det. Det är klart att jag trillat in några puckar nu på senaste matcherna, men och det är väl egentligen bara en tillfällighet att det är just backarna som gör mål. Jag tycker få skapar ju bra lägen för oss också, och är där inne och gröta framför mål, och så att det, just nu är det vi som får in dem, men om några matcher så är det säkert forwards igen som gör mål. Men det var en skön match idag, det måste ha varit väldigt härligt att få vinna den. Ja, absolut. Speciellt med tanke på att vi hade 2 torsk på försäsongen mot dem, så är det skönt att få kliva upp och visa vem som bestämmer lite. Varför vinner ni, tycker du? Vi kommer ut bra tycker jag, och vi får ju två mål i första perioden. Och sen tycker jag att vi gör det vi ska, även om vi faller ur lite under matchens gång, framförallt i andra perioden där, men i övrigt så vi ger dem inte chanser att komma in i matchen, utan vi gör 2 mål och sen så är det vår match egentligen. Jag tycker vi äger den från start till mål. Om du beskriver ditt mål, jag tycker det var ruskigt snyggt. Ja, en jättefin pass av Ekholm som är bra, han håller i den lite så att passningen kommer bakifrån, är det svårt för målvakten, så att det är ju bara att få bladet på pucken och så hoppas att den går in och rullar den nu då. Ja, den satt så nära krysset den kunde väl nästan. Ja, det kanske den gjorde. Jag bara blundade och sköt, så jag vet inte var den gick in. Alltså. Vi säger stort grattis och till en riktigt fin insats. Tack så mycket.